Go back to sleep. Det låter ju mest som en Göteborgs godvits, tänker jag. Men det är något annat. Kan du berätta om det? Ja, alltså, det är en obits, absolut. Och det har att göra med att sänka trösklarna till orgen. Det är ett koncept som jag tog fram för 4-5 år sedan när jag började närma mig orgen. Och det bygger på att man försöker sänka trösklarna till orgen. Man sänker trösklarna till kyrkorummet och man sänker trösklarna till orgelmusiken som vi spelar. Därför jag upplevde att det fanns ett visst hinder. När jag kom in i den här världen så upplevde jag att de här tonade upp sig lite grann, de här tre pelarna framför mig. Så jag tänkte, vad kan man göra åt det? Så jag kastade iväg ett koncept och prövade det och fick napp då i Lundby kyrka i Göteborg. Och du la ut någonting på Facebook då, vet jag, med inbjudan. Ja, och det var väldigt enkelt. Det var en bild på mig själv. Jag satt vid orgen, så stod det go back to sleep och så stod det välkommen till en stund av vila i musik. Jag kommer att spela det vackraste stycken av Bach som jag känner till på svagt registrerad orgel. Du kommer att komma till ett rum som är nedsläckt. Detta var i februari. Nedsläckt, kommer finnas massor med tända ljus och så kommer du få en filt, en kudde på raggsockor. Och du får gärna somna om du vill i kyrkbänken. Va? Sova på konsert? Ja, nej, men liksom, det handlar ju om det här med att tillåta livet i konsertsituationen. Att låta hela ens varelse följa med som publik då. Så det kom ett 60-tal, kom ihåg till det första tillfället, och det blev ett väldigt fint möte, upplevde jag själv. Jag ställde tre grundläggande frågeställningar en gång i var 20 minut under den här timslånga konserten. Och jag hade liksom ett flöde mellan orgel och en dämpad flygel. Jag hade lagt en filt i en flygel för att få ner klangen lite grann. Och metaforen för mig själv som musiker var hela tiden att i första passet då få människor att somna. Alltså, hur spelar man som musiker så att människor somnar på en orgel? Och då är det ju inte fullt verk, utan då spelar man på gedack kanske, eller något lättlyssnat. Och musik som passat för det. Och musik som passat till det. Och där finns det ju en hel flod av stycken förstås i Bachs repertoar som man kan välja. För mig har det blivit, när jag gjort det här, så har det blivit att jag går åt mollhållet, att det blir så i det första passet. I andra passet så öppnar det upp lite mer, man kanske registrerar någon fyrafotstämma någonstans. Och så... Men hur tänker du då? Alltså första passet, somna, du vill att få folk att somna. Andra passet, drömma. Drömma. Spela så att publiken kan drömma, och då får de somna om de vill. I realiteten är det nog få som somnar i en kyrkbänk, men man slumrar, har jag hört efteråt. En del drömmer sig bort lite grann. Och sista passet då är ju liksom metaforen att spela så att de vaknar. Och då blir det ju ofta för mig dur, det blir ofta lite fartigare stycken och sådär. Och så efteråt så samlas man då för att diskutera de tre frågeställningar som jag bjuder på i varje pass. För innan jag börjar spela så ger jag också en ingång till musiken och till mötet som ofta är existentiell. Och när jag har gjort det så har jag använt frågeställningen vad behöver du till första passet? För att människor ska få känna möjligheten att tänka, vad behöver jag just nu? För det är något lite förbjudet i det där att jantelagen säger till oss att du får inte säga vad vi behöver liksom här i den här kulturen vi lever i. Och det tycker jag är synd, för att det är viktigt för oss att visa vem vi är, tycker jag, för varandra. Och i det andra passet, vad behöver din vän? Och det är också så att vi ser ju att det finns massa behov i samhället som vi är duktiga på att uppmärksamma. Ibland är det svårt att komma åt det liksom, och göra någonting. Och i tredje passet så blir det att jag ber människor, vad kan du och din vän göra tillsammans nu när ni vet om vad ni har för behov. Och då har det ju varit väldigt fina möten ibland, med att man har sett någon som inte har träffat sin bror på många år som säger efteråt att, och då sitter man med en kopp med varm choklad och en filter och taxan, så pratar man om detta. En del vill dela, en del vill behålla för sig själva. Så kan man liksom höra, men jag ska träffa min bror nu, tack liksom för att jag fick impulsen till det. Och det tycker jag ju är fantastiskt. Bachs musik är ju för mig och för de flesta människor, tror jag, extremt existentiell. Den har den här spännvidden av känslomässiga laddningar i alla skeden i livet och alla skeden av glädje och sorg och allt däremellan, som ju är så fantastiskt. En av anledningarna till att man kan förhålla sig till musiken så lätt, tror jag. Men du menar det här samtalet med han som skulle träffa sin bror, det är någonting som uppstår spontant och efteråt, eller? Det är spontant. Det finns inget tvång att stanna eller så, men man säger helt enkelt välkomna till en eftersits med lite varm choklad. Ja. Det är det. Så möjligheten ges. Ja, möjligheten. Ja.
Så det, och det är inte liksom en, det är inte en vägledd meditation egentligen. Alltså det är inte så vi brandar det, vi säger inte det, utan det är mer att jag ställer de här frågorna och sen kanske vissa uppfattar det som en meditation. Andra har till och med uppfattat det som en bön. Alltså att man upplever det som någon typ av liksom kommunikation. Men det känns lite grann då som att det här upplägget med de här frågeställningarna till folk som lyssnar, ja, som de kan ha hänga upp lyssnandet på. Det känns som att du flyttar liksom fokus lite grann från hur man brukar bete sig på en konsert kanske, eller? Ja, det tror jag ju verkligen. Det har varit mitt mål i alla fall. Och det är också den erfarenheten för de musiker som har prövat det här konceptet nu. Att jag får den feedbacken att det är skönt att slippa kraven som kommer med konserterande. För i det här formatet så har man inte det här. Man måste inte spela nödvändigtvis en viss typ av repertoar som man brukar sätta upp ett program. Utan här är det tre parametrar man ska spela så att man kan somna, drömma och vakna. Det är det som styr musikvalet. Mm. Tillsammans med registrering och sådär. Och jag uppmuntrar också att man utforskar andra klaverinstrument i rummet för att få lite orgelrelief. Så man liksom får det här ungefär som att man provar viner och så tar man en bit sorbet emellan. Liksom det är för att rensa och få ett nytt fräscht liksom, öra i musiken. Mm. Så man kan gå till ett klavikord eller om man har en flygel eller sådär. Mm. Men jag menar fokus flyttas, alltså jag förstår vad du säger, men liksom fokus flyttas kanske lite grann även för de som lyssnar då. Att de kan ha en annan relation till hur de lyssnar som inte bygger på att oh, nu måste jag minsann hänga med i musiken. Ja, jag tror verkligen att de, dels har jag ju tydligt då designat det så att man inte har ett programblad, man vet inte. Men det enda man vet är att det är musik av Bach, det kommer att vara vacker musik vad nu det är. Och det kommer att vara musik som inte är högljudd, det vet man. Men mer vet man inte. Och då är ju utmaningen som musiker att liksom plocka ur den här melodiskatten som Bach har producerat. Och jag har ju själv tagit liksom verk som går rätt in i hjärtat på mig själv av olika anledningar. Och så har jag lagt dem i rätt avdelning, tycker jag. Mm. Försöker bygga liksom ett... Och jag har ju faktiskt transkriberat några grejer från, inte från orgelrepertoaren, utan från hans stråktrior och sånt där. Och fört över det till orgeln som ju, det går ju alldeles utmärkt och det är ju hemskt roligt. Och apropå den här filmen som man kan se nu som finns här också, så gjorde jag ju nu i somras en resa då där jag var ute i Sverige och besökte de fantastiska orglar som finns bevarade från 1700- och 1800-talet som ju är enormt spännande att möta och visst lite utmanande första gången man sätter sig. Det är ju, ibland är det bara en manual, ibland är det delade register, ibland är det bara kort pedal och det är liksom lite knakar och brakar och ibland är det trögspelat och det finns lite utmaningar. Men för mig så var det liksom, alltså att komma till en kamanorgel och dra en gedakt och alltså, nu vet man att det finns mycket annat där också, men den känslan att det är så fruktansvärt bra kvalitet så att man, jag skulle kunna klara mig bara med gedakten på en sån orgel. Det är liksom så fantastiskt välintonerat och klangrikt och liksom personligt så att det blir ett möte. Så det tycker jag har varit en fantastisk resa att få möta de här instrumenten som vi ser i filmen då. Ja, du slog på något sätt liksom två flugor i en smäll då. Ja. Alltså hälsa på alla fina instrument och samtidigt förbereda dig för att göra det här Go Back to Sleep-evenemanget. Precis. Jag ska göra det under kyrkomusiksymposiet nu i sommar här i Uppsala. Precis. Och det är ett sätt att presentera för kyrkomusiker vad det här konceptet är och vad det går ut på och ha det här typen av samtal som du och jag har nu fast tillsammans för att liksom utforska vad kan vi göra för att sänka trösklarna till orgeln och till orgellitteraturen. Mm. Och samtidigt tips om de fina historiska instrument. Ja, det har varit enormt tillfredsställande. Det är ett vackert land vi lever i och ett öppet land. Det har varit förvånande för mig och man blir tacksam att när man ringer och säger hej, jag heter ditten och datten och vill gärna prova ditt instrument. Då säger de, kom. Och så får man en kaffe och man, jag vet, i Lövsta bruk satt jag 3 timmar och innan jag hade egentligen inte tid att sitta och prata för jag hade ju bara liksom en viss tid för att spela in, men det var liksom, satt vi och pratade och det, kantorer, man äter räkmackor med på olika ställen i Sverige. Det är liksom, det är en trevlig aktivitet att åka och besöka. Så det vill jag verkligen uppmuntra. Mm. Ja, så då får man tänka sig då, om man testar det här konceptet själv då, så är det liksom, det kan vara vilken orgel som helst och vilka instrument man har lust att använda. Och så gärna lite mörkare i rummet då, så man får lite mer
kvällsstämning, lite nattstämning sådär, eller? Nattstämning, gärna på kvällen förstås, gärna efter. Jag tyckte att det var en tanke att göra det på en söndagkväll, avsluta veckan liksom, inför den nya veckans början, att liksom stänga in det som har varit, de intryck man har haft under veckan, och liksom få släppa ut det tillsammans. Just det. Och jag vill ta det på när du säger det här att man kan göra det på vilken år som helst, för det tror jag verkligen man kan. Välj den stämman, välj den kombinationen av stämmor som klingar väl, som klingar till dig. Försök inte registrera historiskt korrekt nödvändigtvis, utan tänk vad som slår in, som ger genklang hos dig som musiker, och till den funktion som det här passet har då, om du är söva, drömma eller väcka då. Så det är en sak som jag tror uppstår hos publiken. Man tänker inte så noga på vilket BVV-nummer är det liksom, eller är det C-moll eller G-moll. Det spelar inte så stor roll liksom. Och det gör att man kan, tror jag, publiken har ofta sagt till mig att de nästan har sett musiken, det här är ju paradoxalt, nästan sett musiken som sekundär, om du förstår. De har varit mer i reflexivitet kring vad de behöver. Och för mig är det är också liksom konstigt att känna, men på ett sätt så känner jag, då har ju verkligen musiken gjort nytta. Då har den verkligen tagit någon till en plats där de behöver vara liksom. Så jag är ju gladare än någon om det är effekten, att man liksom nästan på ett sätt glömmer bort musiken, att den mer blir instrumentell till funktionen att få människor att reflektera kring det de behöver och de vänner de har som behöver saker. Ja, så har jag tänkt.